Socialdemokraterna har gjort områden i Sverige så otrygga att när deras egna valarbetare går och knackar dörr hemma hos folk blir människor som bor där ibland livrädda. Riks har varit i kontakt med en pensionär som inte ville öppna dörren för att hon trodde att det var kriminella som knackade på. Hon fann senare socialdemokratisk kampanjmaterial på golvet vid brevinkastet. Nu ställer hon sig frågande till varför bostadsbolaget Familjebostäder ger Socialdemokraterna möjlighet att komma in i husen eftersom det inte går att komma in utan portkod eller tagg. Ja, jag är reporter på Riks och jag ringde gällande en pensionär som var väldigt rädd för att det var för henne okända personer som hade tagit sig in i hennes hyreshus. Och vad hon vet så har inte de här personerna haft tillgång till portkod eller tagg. Det rör sig om socialdemokratiska valarbetare som har lyckats kommit in. Och då var min fråga till er om Socialdemokraterna har fått lov att beträda Familjebostäders hyreshus. Nej, alltså generellt så kan jag svara på att nej, vi lämnar inte ut möjligheterna till att komma in i fastigheter som är låsta med olika tekniker till partier och andra. Alltså det gör vi inte, utan ibland kan det hända att vi gör det om vi har ett samarbete med hyresgästföreningen till exempel, som kan få tillstånd att besöka och ringa på oss för hyresgäster om det är någon gemensam aktivitet eller så, men inte för övrigt. Nej, så Socialdemokraterna har inte fått godkänt av er att gå in i de här byggnaderna? Vi har ju över 20 000 lägenheter runt omkring i Göteborg, och vi har ju, de här finns då i en mängd olika typer av fastigheter, ifrån ganska gamla fastigheter till nya. Och de har ju väldigt olika tekniker i det här med sina portar. Alltså en del har ju sådana med elektroniska lås och porttelefon och annat. Men vi kan ju aldrig garantera liksom att inte någon kan ta sig in, för man kan trycka på några knappar när man står där nere och någon kan öppna och så kommer man in. Så vi kan ju inte säga liksom bara så att vi förbjuder det, utan man måste kunna besöka liksom sådana boende som bor hos oss. Så det här är inte helt lätt att svara liksom på frågan på det sättet, att vi kan inte ha den kontrollen helt enkelt. Socialdemokraterna Anton. Ja, men hej Anton, det här var Isabel Eriksson, reporter på Riks. Alltså, är det vilket Riks? Riks.se. Ja, just det. Ja. Hej, jo, det är så att en pensionär har kontaktat mig med anledning av att Socialdemokraternas valarbete har gjort ett besök hemma hos henne i hennes trappuppgång. Och hon blev väldigt rädd och undrade hur de har kommit in i Familjebostäders byggnad. Vad hon vet så krävs det portkod eller tagg. Har ni fått tillgång till det till Familjebostäder? Det har inte fått, men det skulle du vilja mejla över dina frågor, så kan vi kolla närmare på det. Ja. Riks kontaktade Anton Åvall via mejl, presstalesperson för Socialdemokraterna i Göteborg, men har ännu inte fått något svar.